Jaha, välkomna till den här kursintroduktionen. Vi ska se att allting funkar ut också, men det skriver i Slack-kanalen om du skulle ha något sånt. Ja, det funkar för Jan, då funkar det nog för er. Jag är lite förkyld som ni hör, så jag hoppas att min röst håller den här första föreläsningen. Vi kommer köra en liten introduktion först, liksom till vad kursen är och förkunskapskrav och den här vanliga. Och sen så har vi en liten sammanfattning av föregående kurs egentligen. För att vi, nu har vi haft ett sommarlov här emellan där vi kan behöva komma up to date med vad vi förväntar er att ni kan innan ni börjar den här kursen egentligen. För ett år sedan så stod vi och pratade för er lite med när ni började programmet. Och då sa jag att vi skulle träffas första gången i slutet på det året eller de två terminerna. Det gjorde vi inte. Ni hade ju en annan lärare i 1DV031. Jag och John tog hand om examinationen dock, men ni hade ju Ola Flykt där från Växjö. För att jag och John skulle få tid på oss att göra lite magisterarbete. Men nu träffas vi i alla fall första gången. Och jag har ju träffat er lite på examinationen och andra kurser. Men jag tror att ni känner igen mig i alla fall. Vi som har hand om den här kursen, det är jag och John Häggerud som sitter här borta. Och ni har träffat oss båda två tidigare. Vad står det då i kursplanen för den här kursen? Jag kanske ska gå över också till. Nu var det länge sedan man höll på. Så ser ni på vid distans också vad jag pratar om. Det här är en fortsättningskurs kan man säga på 031. Där ni lärde er grunderna i serveradministration kan man säga. Lite nätverk också. Nu fortsätter vi med det. Så det är egentligen två förkunskapskrav. 021, alltså den här första introduktion till programmering. Och systemadministration 1. Och vi har haft lite examination av den nu i förra veckan här. Så det är några till som lyckades komma med där. Det finns säkert kanske några som har missat det där. Och då får ni kontakta oss så fort som möjligt. Men har man inte klarat 031 så kan man inte gå den här kursen. Åtminstone har vi sagt att man behöver klara den här sista delen i kursen för att vi bygger vidare på det materialet rätt så mycket. Vill man läsa kursplanen i dess helhet så finns den på den här länken och på vår kurshemsida. Men här har vi kursmålen i alla fall, vad det är ni ska, vad vi kommer fokusera lite på. Och det är ganska mycket virtualisering som vi kommer börja titta på nu. Och lite vad tjänstemodeller är, det är den första delen. Strukturen på kursen påminner väldigt mycket om förra 031. Alltså att vi börjar med en lite mjukare del med teori. Och sen har vi en praktisk tillämpning i slutet på kursen där ni verkligen får bli lite mer hands-on. Ni ska lära er att mycket handlar lite om att välja drift av applikationer. Innan har man bara satt upp det, man kanske kan göra lite val för hur man ska välja, var ska man drifta det här någonstans. Det finns ju mängder med olika sätt att drifta sina applikationer. Men vi utgår nästan alltid från applikationen. Vi sätter inte bara upp servrar för att sätta upp en skull, utan vi tittar på vad har vi för behov för den här applikationen. Vi kommer även titta lite på monitorering, men den blir ganska så teoretisk. Monitorering är någonting som vi smyger in mer och mer i de här fyra kurserna egentligen som jag och John håller i. Det är ju de här två och sen har vi Configuration Management som ni läser om ett år och Continuous Delivery. Och övervakningen är en viktig del, men den kommer liksom lite pö om pö för den är rätt så omfattande. Så att vi kommer prata lite om den, vad det är och hur det fungerar, men kanske inte applicera så jättemycket i den här kursen. Hur har vi då valt att dela upp det? Den första delen handlar mycket om teorin kring virtualisering och tjänstemodeller. Och hur man väljer drift av sin applikation. Ursäkta. Och den andra delen är alltså att försöka drifta någonting. Vi kommer att ha ett scenario som ni ska försöka få över till en docker eller en containerisering. Vi kommer mer in på det lite senare i kursen. Vi har ett antal föreläsningar. Nu får vi se hur många ni är här på campus. Jag och Jan har tidigare, för vi har varit så få på campus då, suttit där inne och gjort inspelningen där man kan sitta lite mer och tjabba med varandra. Vi har tyckt det har funkat väldigt bra. Jag vet inte hur ni känner som sitter här på campus, om ni vill ha den här mer traditionella föreläsningen eller om jag och John spelar in det där. Vi sänder det ju ändå live, men att ni,
Vi har svårt att få den formen att funka när vi står här vid ett podie. Däremot så funkar det rätt så bra där inne. Jag tror att vi har planerat det så att vi kör bara den här som den här traditionella föreläsningen och sen så sitter jag och John där inne. Men vi kan prata om det efter här mer, för det är lite upp till er hur ni känner. Man kan ju ändå sätta sig här och titta på det, men vi kan prata om det lite senare. Sen så har vi då ett seminarium på den första delen och sen en inlämningsuppgift där med. Men vi är inte riktigt klara med, vi har tänkt om lite kring den där. Så att, den finns ute, ni kan läsa den och sådär, men den är inte slutgiltig än. Det är det ni ska jobba med de här första veckorna. Sen i slutet på kursen så har vi lite handledningspass. Och sen så slutar det. Det finns ju tre moment egentligen som examinerande i kursen. Och det är seminariet och den i sig innehåller tre delar som man ska göra. Och sen har vi den här uppgiften, eller den här rapporten ni ska skriva på första delen. Och sen har vi som vanligt den här muntliga examinationen i slutet. Där det även då visar upp er lösning. Vi har gjort en liten planering också. Det finns en planering på kurshemsidan när ni ser lite deadlines och sådär, strukturen på hela kursen. Så ni vet vad ni ska jobba med hela tiden. De här första fyra veckorna så tittar vi på ett visst antal av kursmålen. Och det är virtualiseringen och tjänstemodellerna och val av drift. Sen har jag och John valt att fokusera lite mer nu på kanske etiska aspekter och annat lite mer mjukare delar för vad man har för ansvar som utvecklare och så vidare. Så det kommer vi ta upp mer på seminariet, det passar i den formen att diskutera det där. Lite föreläsningar, tre stycken i den första delen, seminariet och den här seminarieuppgiften. Jag hoppas att jag har uppdaterat deadlinesen för det, men jag tror att de ska stämma. Vi är ju en vecka senare och nästan när vi var förra året. Det blir ju så vissa år. Och vi kommer göra peer review på den rapporten. Har ni jobbat med peer review innan? I någon kurs här på universitetet eller tidigare? Jag hade också det. Vad bra. Då vet ni vad det är. Den andra delen då är fem veckor. Den här läsperioden är ju bara 9 veckor. Så det går lite fortare kan man tycka. Så att vi har 5 veckor på oss till den sista uppgiften. Och den är inte heller spikad, va? Men vi kommer, tankesättet är nog detsamma ungefär. Att vi har en applikation som ni utgår ifrån som är kanske inte har körts som virtuellt utan körts på fysiska servrar. Och sen ska ni försöka få över den här till en annan form av drift då. Det är grundtanken. Och där har vi, det fokuseras ju ganska mycket på docker. Har ni hört talas om docker? Det är den största containeriseringstekniken, så att det är den vi kommer att titta mest på. Och där har vi lite deadlines för det också. Kurslitteraturen har vi ändrat från förra året. Ni känner kanske igen layouten. Det är en i samma serie som den andra kursen, kursboken hade, den andra kursen. Den här tycker vi passar väldigt bra för den här kursen. Tror inte vi satt den som obligatorisk, men den rekommenderas varmt. Vi tycker den är väldigt bra. Och vi utgår från den till föreläsningsmaterialet. Kursens hemsida, ja, vi kör på CoursePress fortfarande. Och det är som vanligt, där lägger vi ju liksom statisk information, länkar till föreläsningarna och allt det där. All diskussion kör vi i Slack. Och där har vi en egen kanal som jag tror att ni säkert har gått med i redan. Är fråga av mer personlig karaktär så skicka det på kursmailen. För den ser både jag och John och där kan vi, då blir det inte liggande sig en av oss mailkorger. Så jag föredrar hellre det om det rör kursen, att inte ta det på Slack då via direktmeddelanden. För allt annat som, när ni har frågor om någonting som kan röra kursen, så är det bättre att lägga i den offentliga kanalen för kursen så att andra kan hjälpa er också. Vet inte om vi skulle ta en titt på kurshemsidan. Ska jag väl logga ut egentligen för att det ska... där loggar vi ut.
Så ser det väl ut för er i alla fall, va? Så de vanliga länkarna här. Den här kan vara lite intressant. Så man vet lite vad vi tänker att ni jobbar med varje vecka. Och deadlines och så ligger där. Föreläsningar läggs ut som vanligt här. Även länkar till tuben. Materialet för de olika delarna är väl inte riktigt färdigt än. Det kommer säkert ut lite mer här. Och sen kommer det finnas under själva seminariet så finns det länkar till artiklar och så vidare. När de är liksom utsträckade så här, då betyder det att vi inte är riktigt färdiga materialet, men vi känner ändå att vi kan ju dölja det så ni inte ser det, men vi känner ändå att ni kan titta på det, för det kommer inte hända jättestora förändringar. Vi kanske har formulerat om oss lite och lägger till några grejer, men vill ni få en hum om vad seminariet handlar om så kan ni ändå läsa det redan nu. Vi kommer jobba med det i eftermiddag, jag och John, så det ska vara färdigt. Ja. Den förväntar vi väl att gråmarkeringarna försvinner typ i eftermiddag? Ja, förhoppningsvis eftermiddag. Jag ska hjälpa Mats med en föreläsning, men vi hoppas kunna sitta med det under tiden då. ja, det var väl det. Har vi någonting annat så här om kursen? Vad säger du, John? Har jag missat någonting? Nej, det är... Jag funderade lite på kursvärderingen. Brukar vi alltid prata lite om föregående år. Jag tror dock inte att det var så där jättemycket som var sammanfattningen av kursen. Nu ska vi se. Det var 7 har svarat på den. Någon tyckte att den var ganska dålig. Ganska bra. Så det är rätt så bra spridning verkar det som. Men det är någon som inte är så nöjd. De som ger mest tycker vi är ju de här när man skriver lite om kursen, men här kan man, jag kan lägga ut den här på hemsidan, jag glömt att göra det, de ska ju finnas där såklart så ni kan titta från föregående år hur kursen har fortlöpt. Men de flesta behöver lägga den tiden som är planerat för den, 20 timmar i veckan ungefär. Vi har ju sagt ändrat kurslitteraturen så det kan ju förändras lite vad de tyckte om den. De tyckte att kursmålen var högt sänkta. Perfekt att man stänger av sin telefon när man har föreläsning, tycker jag. Får jag ta en fråga under tiden? Absolut, gör det. Man är lite orolig där om docker, för man hade lite problem med det när man körde det i tidigare kurser. Mm. Det ska vi ju naturligtvis fixa, men det kom upp en fråga om vi har möjlighet att ladda hem operativsystem genom Mellon nu. Mm. Frågan är att det är lite orosmoment över just docker, för det har varit lite strul tidigare, upplever studenterna. Och då framförallt är det kopplat till vilket operativsystem man har. Det finns vissa versioner av Windows där virtualiseringsstödet inte är så väl. Ja, det finns där, men de har liksom varit att begränsa det för att man ska ha en lite bättre, dyrare version helt enkelt. Jag tror att det är några för hemanvändare. Så många som kanske har köpt en dator för hemmabruk kanske har den versionen. Men vi har ju ett program. Nu byter det ju namn hela tiden, där Microsoft-programmet. Vad är det heter nu för tiden? Det hette Spark ett tag. Ja, de har bytt namn på det här. Men vi har ett program där ni kan ladda hem operativsystem ifrån Microsoft. Nu ska vi se. Det tror jag ska finnas en länk på det på... Ja, det går mycket lättare då om ni gör det. Det är inte så bra att köra virtualisering i en virtualisering. Det går ju att göra att man kör VirtualBox och i den så kör man en maskin där man kör virtualisering. Men det är skönt att kunna köra det lokalt. Det här MSDNA hette det för 100 år sedan, men inte längre. Jag tror att, är det inte Juno ändå som gäller? Nej, ja. Jag ska fixa en länk till. Där får ni skriva på ett kontrakt om ni inte har gjort det. Och så får Stefan gå in och acceptera er. Och sen kan ni ladda hem nästan alla Microsoft-produkter förutom Office-paketet ungefär. Så där kan ni ta hem en Windows-version. Men visst, då måste ni installera om er dator. Och det kan vara många som kanske lite tycker att det är jobbigt att köra backup och annat. Men det är, ja, vi kan lägga ut information om vilka operativsystem som det fungerar bra när det gäller docker. Ja, sen kan vi ju,
vi kan ju göra så att ni använder vårt moln som ni gjorde förra kursen och där har en maskin där ni kör docker. Men just vid utveckling så vill man ju kanske köra docker lokalt för man vill få in sin kod i de här containrarna. Men vi tar det när vi kommer dit och till kursen och vi kommer ju gå igenom docker rätt så grundligt i de tre föreläsningar vi har planerat om docker. Så jag hoppas inte att det ska vara något större problem. Men det var lite surt den länken. Jag trodde att den skulle funka. Har inte jag någon här på vår kurs? Webb? Den fungerar inte heller. Eller så har jag redan varit inloggad. Det kan ju vara så. Ja, ni kan prova logg om ni inte har gjort det så kan ni testa det. Men vi ska gå vidare till... Ska vi bara se...